min familj och för mig är det väldigt roligt att få hälsa er varmt välkomna hit till slottet på nationaldagen 2019. Ers kunglig höghet, herr landshövding, kära nationaldagsfirare. Vad roligt det är att fira nationaldagen just här i Hagaparken. Och att vi gör det tillsammans, vi är ju ganska många. Nu önskar jag en fortsatt fin nationaldag här i Hagaparken. Tack! Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.